Säkerhet ombord. Safety on board. Det som kan skilja dem är att den här apparaten är helt automatisk. Det är alltså den som ger elstöten. Bra. Jag får börja. Man blir lugn. Följ dessa röstinstruktioner. Kontrollera att 112 rings nu. Fäst elektroden på patienten exakt som på bilden. Elektroden kan placeras på en av de platser som visas. Skala bort den andra vita elektroden från den blå plastfilmen.
Mm.